Tjenare, och idag så ser vi ju lite Cheap Quest igen. På Mineplex. Ja. Vi ska rya. Okay, nu missar vi början här. Jag tar lite fel intro där, men det är det. Det är lök. Okej, jag tar 2. Jag har 2. Försvara mig. Okay, jag stannar. Blir man långsammare av får att bära 2? Man blir typ det. Ja, men så ska jag Babtalk. Ja, ska jag också skriva jag det? Jag spelar faktiskt in. Och... Nu blir han glad. Nu blir han glad. Tänk inte säga det. Ja, okej, ska jag... De har 2 här i mitten. Jag går på gröna. Jag har 2 för. Jag har 2 för. 2 för. Åh. Ah. Vänta, vi är gula va? Ja. Vi är gula. Mm. Okej, vi har 2 för här nu. 3, bra. Jag har tagit 2 då. 4. 4, hur många? Tog du 2? Ja. Det är en röd där, det är en röd där. Okej, jag kommer. Oh shit, han är oss bra. Jag dog. Bra, ni gick 2 kommentarer. Okej, det är ingen nära oss. Så... Nej, det kommer grön. Han är röd. Han är screwed. Nej! Fick han. Oj, jag lägger på 120 fps, yeah. Oj! När jag spelar in. Ja, det är nice. Smaka bränn. Okej, här är det jättemånga gröna får. Nu ska jag ta. Ah, jag tog... Nej! Vi slaktar alla deras. De springer in och fick ta... De är jättemånga. De typ alla går mot oss. Ja, kolla, här är där du. Ja, där. Jag såg inte att det var du. Åh, oh, ja, vi leder fortfarande stort. Ja, vi... Eller redan, menar jag. Ja, kommer till. Vi fick next chip. Okej, vi går mot gröna. Jag hjälper till nu. Sorry, Hugo Karlsson. Aha. Jag kan döda honom åt dig. Det är lugnt. Nej, jag dödade. Han kan subscribe av mig istället. Aj! Jag dog. Jag tar... Nej, det var 2. Nej, jag dog. Ja, jag är också död. Skit. Nej, det är någon där. Det är någon där. Röd. Jag spawnar när som helst. Lol, jag one hit honom. Nej, det kommer en grön. Ah! Nej! Nej, jag tog 3 stycken! Skämtar du? Anfall! Jag har tre! Hjälp dig! Yes! Epic throw... Vad heter det? Throwback, någonting. Nej! Jag tar. Yes, okej, jag räddar fåret. Jag kommer inte. Jag räddar fåret. Nej, det kom någon och tog dem. Nej, röda tog allihopa typ. Nej, det var en grön tog 3. Nej. Hur fan kom han undan? Jag dödade ju alla som var nära. Shit. Oh shit, vad... Nej. Åh, jag kommer där. Hallå. Okej, en grön har tagit 2 till. De gröna har tagit alla våra får. Okej, men det kommer ett gult. Ja, de gröna har tagit alla. Okej, ta next chip. Nej, jag dog igen. Jaha. Man dör typ på 3 slag. Oh shit, du... Nej, jag dog. Åh! Oh, nu har gröna alla får. Nu går vi och tar gröns får. Ja. Men det var för att när båda vi var borta, då kom alla och tog våra får. Jag dog hela tiden. Jag dör hela tiden. När Hugo Karlsson skadade oss mycket. Ingen chans. Ja, vad bra. Alltså på 3 slag tar han mig. Jag spanar, går ut och så går jag på honom och jag dör. Jag tog 3 får. Det är en kille som står och spawncamper oss i vår spawnsak. Wow, bra. Hur går man dit? Bra. Jag vet inte. Få honom. Okej, jag tog 3 får. Okej, det kommer Hugo Karlsson. Han ska vara så jävla mycket. Jag dödade honom. Åh, jag tog igen. Ja, det är lugnt. Jag har... Jag ska gå mot gröna. Ja. Jag går mot dem. Vi måste ta alla gröns. Och shit, det är lite tid för. Han dödade mig så jävla enkelt. Jag fattar inte hur han ska... 2 vita får. Aj. Nej. De gröna är på oss. Du, gå och ta dem. Det finns jättemånga vita får som vi missade. Vi kunde ta grön så kunde vi ha vunnit. Men jag dog. Ska vi ta från gröna, de har 5. Ja, gör det. Nej, de är 3 pers där, det är ingen chans. Vi kan inte ta dem nu, vi väntar på att de går. Blåa har skitmånga. Det är jättemånga blåa där dock. Nej, fan. Ja, blåa står AFK. Okej. Okej, vi blir körda nu, de kommer 2 gröna. Jag har 3 stycken får. Det är 2 gröna på oss, så vi är bara en där. Jag kommer nu fick till. Okej, nu tog de alla våra får. Han tog 3 får av oss. Jag har 3 får. Vi är ingen som defendar, vad fan. Vi förlorar med 0 stycken. Det var skitsämst game.
alla våra hela tiden. Vi hade ingen som defenda. Jag typ stod här, så bara dog jag. Så kom de fyra personer och bara tog allt vi var. Och nu är vi tillbaka. Vi kör gula igen. Och nu är han Hugo Karlsson med i vårt lag. Så nu kan inte han döda mig. Nu är jag glad. Bra. Okej, okay, gå för mitten. Eller för mitten. Få den där. Gå upp i min. Va? Min liv försvann. Jag tar den gröna grannen. Nej. Jag fick bara två. Nej, fan tog han. Okej, vi har två får. Vi är första som har får. Alltså det är så kaos. Alla bara dödar varandra. Jag har ett vart här. De tog också defa mig. Okay. Yes, okej, jag fick ett får till oss. Nej, det kommer en röd. Jag defender från gröna för de kommer försöka döda oss. Och där kommer röd. Bra, du fick han. Mm-hmm. Det kommer en till röd här. Det han som fick. Jag är låg, så... Oh shit, det var smart. Okej, okay, han dog också. Okej, okay, nu defender vi. Det är nog ganska viktigt. Vi måste typ alltid vara en här. Där kommer en gul. Nej. Okej. Okay. Shit, en blå också. Okej, okay, jag fick den. Oh shit. Nej. Nej. Var är du? Yeah, det är för mig, det är för mig. Är det du? Okej, okay, jag kommer slå fram. Okej, jag jobbar med. Nej, jag bara två får. Jag det kommer gröna. Shit. Bra, fick en också. Okay, bra. Jag defender här. Det kommer blå. Jag håller på att dö, eller jag har 3 HP. Men... Ja. Vi tar den här röda. Vad säger jag? 4,5. Okej, okay, det är lätt. Okej. Okay. Okay, vi leder stort. Nice, vi har bra team. Okej, defender, det kommer en grön där. Det är en till grön som kommer. Ja. Och en blå också. En blå tar en av våra. Och en röd. Get lost. Nej. Okej, okay, vi är anfallda. Vi alla måste hem och defenda. Okej, okay, jag dödade okay, dem som dödade dig. Det kommer en blå bakom dig. Bra. Vi är grymma. Vi är leder. Kolla, vi har 7. Okej, nu måste någon stanna här hela tiden. Ja, men jag... Jag har lite OP, så jag stannar. Ja. Alltså, det kanske inte är bästa strategin, men det är lätt att dö annars också. Ja, de har en som defender oss dem, fast de har ett får. Okej, okay, det är... Gå på vad heter det? Röda istället. Okej. Okay. Okej, okay, jag går in på dem. Hur fan? Ja, de har en till bakom. Men det jag menar med att när man har lågt HP kan man så defenda, för då renar man ju HP så. Ja, det är, man borde ha typ såhär viken health här. Så man kan defenda lättare. Fast det är ändå jättebalanserat det här spelet. Nej. Gud, de fastnas utanför mitt rum. Okej, okay, nu är jag fullt HP. The power of kan du defenda nu så går jag på gröna. Ja, jag har fullt HP också. Så. Gröna var 1-2, okej. Okay. Aj, shit, oh shit. Hackan. Det kommer en röd mot oss. Okej, okay, de tar alla våra får nu. Okej, okay, defenda. Okej, okay, jag har 1-4. Ja, bra. Okej. Okay. Okej, det kommer en grön där. Jag dör hela tiden. Jag springer och dör och sen så, okej. Okay. Här kommer en grön. En röd menar. Lol. Du fick honom. Okej, nu kommer det få. Jag tar next chip. Bra, okej. Okay. Vi Hugo är med oss och... Ja, men han borde göra någonting annat om inte står vid oss. Okay, eller, man ska ju carrya tillbaks. Alltså, så att jo, det är sant, men... Om man ser att någon annan är där igen. Eller, jag ska alltid carrya tillbaks. Alltså, vad menar man med det egentligen? Alltså, jag menar att man skyddar den som bär den. Ja. Det är lite fel uttryck, kanske. Carry. Ja, men man typ... Ja, defender i. Okej, en röd tog next chip. Jag ska se om jag kan ta den från honom. Nej, det kunde jag inte. Okej, okay, men den... Okej, okay. Never mind. Kommer du hit? Det är för mig! Nej! Det kan du inte, jag är vid spawn. Nej, alltså, jag snackar med Hugo, även om han inte har mig. Åh, nej! Nej, okay, nej! Jag och Hugo har varsitt. Vi kommer här med varsitt rött. På honom. Give us the money. Nej! Okej, okay, där kommer Hugo, bra. Nej. Nej, du tar inte nu. Och här har vi massa gröna. Yes, alla våra gula. Och kolla vad många vi har. Ta mig. Jag tar det här. Ja, bra, ja. Gröna inga, blåa. Kolla hur många vi har. Kolla hur många vi har. Akta, det kommer röd. Vi leder i stort. Okej, jag går och tar blåas. Eller försöker. Ja, det kommer gröna här. Två gröna anfaller. Jag är borta vid blåa. Jag kan inte göra någonting. Jag är inte där. Ja, jag dog.
Okej, de, gröna tar. Våra. Ja, jag vet. Jag dödar dem. Nu kommer jag. En bra. Någon han tog. Såg du jag flög? Ja, 14 får vi kommer vinna. Ja. Oh, yes. Ja, good game. De gröna är ganska skön. Okej, då kör vi. Ja, så vi är gröna nu. Nej, vad var det? Va? Okej, mitten. Jag glömmer alltid att gå till mitten. Ja, oh, han fick jag. Aj. Jag går på alla blåa. Ja, oh, jag dog. Vilken masslack det blir i mitten alltså. Hur sitter du på den? De röda regerar mitten. Jag har... Nej, Hugo var röd. Jag... Fan, kom igen, döda mig. Jag har... Sen inte vår granne. Det blir två. Granna i alla fall. Jag känner inte gul längre, vad fan. Du dö. Hjälp mig! Jag stannar där, jag har lågt uppe. Ja, jag är också lågt. Den där gula var ful. En guling fuling. Undrar om det tar 8 sekunder att rena från 0 till full. Nej, det kan inte göra. Ja, kommer en gul. Ta med, va? Oh, nej, det kan... Ah, okej. Okay. Just man kan slå fåren inåt. Också. De bara står AFK. Vad är de för färg? Va? De blå. Okej. Okay. Mm. De tar alla våra typ. Ja, jag dog. Jag dog. Okej, var försiktig nu. Okej, jag det är ingen... Det är ingen vid vårat... Okej, fåren är där. Ah, akta nu! Okej, så... Kommer får... Oh shit. Shit, hur långt? Ah. Jag kommer. Jag håller på att dö. Haha, jag tar honom. Mm. Okej, vi måste... Hoppas jag. Nej, det gjorde jag inte. Ser du? Jag hade fullt health och gick på honom. Du hade redan slagit honom, antar jag. En blå tar våra. Okej, vi har ingen far nu. Åh, kom igen. Blå Hugo försöker ta dem. Shit. Gud vad de skriker ut från mitt rum. Varför? Jag måste skaffa ljudisolerade dörr. Jag får... Det är rätt sjukt, jag gick ut nyss och sa åt honom att de skulle vara tysta och så bara, nej. Jag har två får. Deffa. Ah. Bra. Okej, okay. Bra, okej, okay. Jag dödar den som följde efter dig. Jag springer för gula, de har mest. Måste ta gula. Oh, shit. Okej, okay, bra, du defender här, okej. Okay. Ah, shit, dödade honom. Bra. Jag fick han, okej. Okay, dödade han så tar jag får. Nej, jag dog. Ett slag till på honom så är det lugnt typ, tror jag. Ja, oh, bra, du är långt före. Nej, det är inte alls. Men, oh. Bra, okej, nu tar dem. Nej, det spawnar två pers. Jag springer bort mot dig. Nej, jag dog. Åh, vad nära. Åh. Och nu har vi inga. Jag snodde tre. Okej, spring. Vart är du där? Jag har dem. Ha, jag snodde tillbaka tre. Oh shit, hackar han eller? Han har typ, det känns som att han har så här, four, eller vad heter det? Range hack, det tror inte jag, men det känns som det. Åh oh, nej, han tog en. Alltså, jag kan verkligen inte vad hacknamn heter. Det är så jobbigt. Hackmod. Nej, han tog ett grönt. Åh, oh, vi har ett jag får. Jag har en blå, jag kommer. Ja, men vi har ett får, vi måste ta rödas. Nu har vi två. Va? Jag kom ju med tre nyss. Jag vet, men de tog den när jag tog. Yellow är inte värt att gå på, vi går på röda. Det finns blant också. Va? Jag går på blå, för de är, eller inte på, men det fända mot blå. De är jobbiga. Så där, jag dödade en blå till. Mm-hmm. Okej, okay. Jag håller hem. Nu är vi två som defender här. Måste... Mm. Stanna där, stanna, för du kan defend. Jag går runt omkring. Bra, du fick den. Okej. Okay. Det är ingen som går mot next sheep, så det är någon man ska ta. Okej, okay, det kommer en blå här. Okej, okay, du dödar honom. Jag... Det är en tjej. Säker. Jag tror det. Det ser ut som en tjej. Oh shit, vad de skadar. Get the reds, exakt. Nu är jag på... Jag dog. Ah. Vi klarar inte det, de är inte snälla mot oss. Men var försiktig nu så det inte kommer någon när du springer iväg. Du kan inte bara springa iväg sådär. Men jag springer runt där och vaktar. Men tänk om du kommer någon plus igen. Ja, det är det som är planen. För jag tror de att jag inte ser dem, men då ser de. Okej, okay, bra, du har det. Såg det. Bra, jag defender. Han tror att han har det. Han sprang till sitt hus och trodde att han hade det. Eller det sitt. Whatever. Blåa ska vi ta. Okej, vi går mot blå. Det kommer en shit, gul. Shit, jag kommer... Nej. Okej, jag ska försöka anfalla, okej. Spring inte ifrån där nu, för nu... Det är nej, jag går hem då.
Nej, vi måste okej, vi har en som defender, det är lugnt. De gula har tre, eller... Nej. Jag går för gula, de ser inte mig. Okej, okay, jag har blåa. Du, vi kommer vinna. Kom igen. Nu håller vi dem bara, ser du? Jag har en gul, jag kommer. Jag kommer med en gul. Skynda. Nej, helvete. Oj, jag dog igen. På typ ett slag. Okej, okay, men vi kommer att vinna. Defender. Vi vinner, vi vinner. Yes. Oh, yeah. Och vi spannar i svamp. Så är röda. Jag tror röda, jag vet inte vad. Det känns bra. Ja. Rött är dött. Vi punar dem förut när vi körde röda. Jag sa, ska springa upp i en svamp och sitta där på och vänta. Ja, shit, de bara försvann. What? Vad till alla får vägen? De gröna fick alla. Aha, men då väntar vi här till next jeep. Visst är vi röda. Jag sa, defender. Jag fick next jeep. Bra, spring. Jag tar den gula. Ta den gula. Antagligen, vi är så många så vi kan inte döda. Okej, jag tar en blå kommer mot oss. Okej, döda någon, jag tar next jeep. Okej, döda någon som... Okej, han dog. Och en grön är på oss. Åh, shit, jag håller på. Jag fick inte next jeep, jag håller på att dö. Åh, nej, då tar... Döda någon. Okej, fick jag alltså. Slå fåret in, kan jag... Nej, nu kommer någon annan, tog den. Men, är det här? Uber teamwork. De tar alla våra får. Grön har inte så många kvar. Men det är next jeep, tar jag. Okej. Jag kommer till mitten igen. Nej. Jag fick ett blått får i alla fall. Ja, det är bra. Okej. Vi måste baxa lite får. Yellow, ta yellow. Ja, jag är på yellow. Jag kommer från ena hållet. Ska jag anfalla nu? Jag har next jeep alltså. Nej, de baxar direkt. På yellow, annars. De är asmånga på yellow. Ja, okej. Okay. Men jag har ett får där, men... Jag kommer döda mig. Okej. Okay. Oh. Varför går de på mig? Kom igen. Okej, nu dog jag. Det var kaos. Gå inte till gula, det var kaos där. jag tog gula fåret. Gula har inga. Jag tog gula fåret som du tog, du vet. Ja, bra. Jag tog upp det. Ska vi gå mot gröna? De har mest. Vad ska vi göra? Next jeep, ta next jeep. Jag tar. Ta next jeep så går jag ta blåa svår. De står typ AFK där. Jag tog blåa svår. Kaboom, vi har två som defender. Och shit, det kommer den bakom. Jag tar dem. Okej, nu leder vi. Bra. Jag dog. Ja, jag dödade han som dödade dig. Yes. Bra. Okay. Popbox gave them my revenge. Your revenge. Okay, säg man revenged me. Du revenged me. Du hämnades mig. Eller, ska du hämnas mig? Jag vet inte faktiskt. Här är en väg. Bort. De blåa anfaller också. Okej, bra. Okej, han dog också. Jag går och tar next jeep. Av någon anledning tänker jag på ishockey när man kör. Varför det? Jag vet inte. De blåa påminner om ishockey. Okay. Jag dödar så många av dem. Vi är värsta slaktar maskin. Vi åker inte ofta. För alla är sjukt samt. Oh lol, det skratt. Skratt. Lav. Lol. Vad säger jag? Lol. Åh, det kommer blå. Döda honom. Porn. Kalle M72. Vi håller på att vinna igen. Konstigt. Som Hugo Karlsson. Ska vi ta Hugo. Känns dåligt att döda sin gamla lagkamrat. Nej. Jag dödade han. Bra, vi fick han. Next ship, jag tar next ship. Bra. Defender mig. Suspicious movement. Han hackar säkert. Det är en gul som gömmer sig. Akta. Han tog två får. Fick han. Kan vi bara slakta alla? Det kommer vara små. Bak ifrån. Hugge. Okej, fick han. Vi är asbra på det här, måste jag säga. Jag är jättelåg, så jag stannar hemma. Okej, stanna hemma så tar jag får. Jag hatar mig jävla fåren. Kan du inte shit, de fick jättemånga. Jag har ett får. Har du, var? Nej! Oh. Kom igen, jag kommer då. Var det en gul som anfaller? Nej, en blå. De har jättemånga får. Hallå, stånd. Jag kommer tillbaka hit, du kan gå iväg nu. Men jag låg, fortfarande. Jag har 3 HP bara. Ja, jag går på den här. Det kommer en blå. Ska vi sätta på next jeep? Shit. Nej, nu har inte jag. Berserk. Någonting, vad den heter.
Okej. Okay. Jag har next chip, så. Kommer jag. Vi bara langar hem. Ah, nej, jag dog. Det går bra för mig det här gamet. Oh, vad är det bra. Den här grabben har dåligt internet, han laggar som satan. Wow. Oh, en. Här kommer en gul. Ja, bra, han dödade mig. Hämnas mig. Okej, det kommer en gul bakom mig också. Och en blå. Han vände. Okej, jag går efter blå och försöker ta deras. Jag kommer den. Jag ska hänga på dig. Jag är bakom dig. Ta dig, jag hoppar på dem. Nej, fan! Oh, ja, vi vann. Ja, vi vann ändå. Nej, jo. Jo. Vi vann med 6. Eller 10 mot blåa som var 6. Vi vann 4 för. Det var bra. Ja, men tack så mycket för att ni hittade. Så syns vi i nästa video. Hej då! Hej!